mä siellä taas tottunut. Här är nog en jättedum idé skulle de säga när jag är i taxfreshoppen. Nu är det fint. Nu börjar man nästan se toppen där uppe. Ja. I vanlig ordning när vi är på väg upp verkar det vara en trend att folk börjar gå hem. Jag vet inte riktigt om det syns på kameran, men... Va? Här är det brant, alltså. Här? Jag förstår inte vad du menar. Vad är det här, Anders? Är du med? Kolla nu! Ska upp där på den här kammen. Runt hela alltet där. Har vi tagit oss upp från... Bakom kammen med snö där. Det syns inte så mycket, men det var fan. Han måste ha lutat 60-70 grader. Aha, har vi tagit paus? Ja. Lite clean lean protein bar. Coco Tiger Nut. Pina colada. Vi är snart uppe på... Jag vet inte fan vilken av jävla sylen det är. Det är lite svårt att få reda på det. Ja, vi går upp på båda. Ja. Så har vi upp på båda. Vi har säkert upp på båda. Sylen är där borta. Ja, då är vi uppe på något berg. Högst oklart vilket. Se om det går att ta sig över lite. Ja, alltså, ska vi helt ärlig? I det här vädret så börjar jag fundera på om det där är en jättedum idé. Är det mindre brant där att ta sig ner kanske? Men jag går inte upp på den där toppen. Oj, gå försiktigt där. Så där ja, nu. Är vi uppe på, vad var det, Jämtlands högsta berg? Jag tror det, för jag tror Storsilen ligger i Norge. Ja. Vilket är lite synd, för vi... Det är för farligt att gå upp där nu. Ja. Om vi kollar vädret så blir det här värre, då kommer vi inte se någonting. Titta ner dit, så vi är väl typ i det absolut sämsta vädret man kan ha här, tror jag. Vilket är konstigt att det kom så här sent. Kunde jag komma lite tidigare? Ja. Men här är ju fint, när man kollar ut. Här har man ju sikt. Vill du se när jag gör ett svanhopp? Ja, hemskt gärna. Det är ett svanhopp på typ 1000 meter. Det är ändå ganska suddigt. Gå på arslet.
Ja, nu har vi i alla fall valt att börja knalla ner igen. För vädret börjar bli riktigt jävligt här uppe. Där såg man ju hela vägen ner tidigare. Det gör man inte längre. Och det är halt. Ja. Nu hör ni, gott folk, kan jag säga att här får man hålla tungan rätt i ögonen så man inte trampar snett. Nu är det halt. Fan, då har jag gjort fel hela vägen. Jag får trampa snett. Ja. Har ju gått så här. En rom i varje ben så går man rakt sen. Så här var man förbi stenarna. Börjar bli jävligt mycket snö. Oj, jävlar. Ja. Så nu ska vi bara försöka ta oss ner. Så ska vi äta ravioli. Jag tror vi kan ta upp där borta till och med. Ja, men jag tror det där borta vi tog oss upp. Då kan vi passa på när vi ändå står här och dra ett sånt här tips till alla hikers. När det börjar snöa så här, titta vart snön snöar. Då vet ni vart som är neråt. Nu hör ni, kan jag tala om att nu snöar det. Nu snöar det nog jävligt. Och det här är ju liksom för fan mitt för jul. Det ser ut som att det är ett spår, eller? Ja, vi bara går och går och går. Över bäckar och fy fan. Men där, över krönet, typ 4 kilometer, så är tältet. Då ska vi äta ravioli. Kom så. Ja, just nu försöker vi ta oss över ån för att komma dit bort. Det var tält, men vi går bara längre och längre ifrån dit vi ska. Vattnet står lite högre nu. Jag har precis tagit oss ner från ett jävla berg i snöstorm och dimma. Fan, så man knappt ser händerna framför sig. Men det är här vi blir strandade. Det här är skit, så tar oss över en liten bäckjävel. Ja, här sitter vi och ligger. En timme senare. Fortfarande inte hittar någon väg över ån. Det är ingen frustrerande alls att man ser liksom där borta och vart det är man ska. Men det går inte att komma dit. För det är vatten. Och vi kan inte gå på vatten. Det är bara Jesus. Där uppe ligger brojäveln också. Men den ligger på andra sidan.
Så då. Nu jävlar. Äntligen tillbaka i tältet. Och så har vi ätit. Ja. Kolla här då. Har du fått egen biosalong? Va? Jaha. Och kolla. Och jag är VIP. Oj, oj, oj. Och jag fastnar med handen i påsen. Hallå. Vem sa att det skulle vara tråkigt att tälta? Nu har vi lämnat campingen. På väg tillbaka till bilen. Det är kallt. Det blåser. Och jag har inga vantar. Nu ska vi bara 1,6 mil ditåt, typ. Kan man säga, här ligger en hund begravd. Ormor! Ormor! Sådär, då var vi tillbaka i bilen igen. Ja, så att jag betar näsan. Smaka. Det har gjort hela resan. Ja, det har jag faktiskt. Jag har tagit med mig nötter och konserver, men han vill bara käka snor. Ja, riktigt snorar vi. Har det varit lite jävelväder? Har vi gjort... Fan, hur länge har vi varit ute? Vi drog i lördag. Natten till lördag gick vi. Eller? Nej, var det då? Torsdag klockan 2 på natten började vi traska. Ja, så var det. Och nu är det lördag och klockan är 14. Så har vi gått 6 mil ungefär. Ja. Och toppturen. Mm. Så det fanns det bara hyfsat fort. Det är det. Så vad får du för betyg då? Ja, den får fan 3 skavsår av 5. Det var ändå ganska trevligt. Ja. Men jag har ont i fötterna. Ja, jag har nog samma. 3 skavsår. Mm. Ja, för fan. Då ska vi kolla. Vad är lillsvinen då?